att man undergräver demokratin. Och några av er kanske hört talas om den här specialdomstolarna som ska döma. Ett storföretag kan gå och försöka stämma en stat för utebliven vinst i specialdomstolar. Då sa de under flera års tid, näbbar och klor slogs de kommissionen för att säga det är inga problem. Till slut fick de ju med sig. Alltså miljontals människor har varit på gatorna runt om i Europa och även ifrån USA började kritiken bli större. Så då kan jag säga att det finns saker att förbättra. Till slut kunde Malmström säga att det kanske finns någonting vi kan förbättra. Ja, det kanske inte är helt okej att man ska få, storföretag ska få stämma stater. Så de har bytt från ISDS, Investor State Dispute System heter det va? Till International Investment Court System. Det vill säga att man skulle ha domstolar med faktiskt oberoende domare då. Ja, och så någon slags överklagansmöjlighet. Kommissionen säger att det här är så viktigt för annars kan man inte bli så osäker för företagen och det vill säga då ska man igen skapa jobb. Man ska skydda företagens investeringar mot expropriering, direkt och indirekt. Så här, och så ska man ha opolitiska skiljedomsförfaranden som då ska hålla till för sig själva och inte så här. Men det är bara det att nya lagar och regler som inskränker ett storföretags vinst. Ja, vad kan det vara? Det kan vara till exempel som vi i Vänsterpartiet vill och kommer genom att förbjuda vinster i välfärden. Då det är riskkapitalbolag KKR som äger Carema som har bytt namn till Vardaga. Om vi förbjuder vinster i välfärden, då minskar ju deras framtida vinst. Och då kan de alltså stämma staten, svenska staten, för att de ändrade regler som kommer minska deras vinst. Det går bara en väg det här också. Det är bara storföretag som kan stämma staten. Och då kan man ju från högerns håll tycka att det är fullt rimligt, eller från storföretagens håll. För att jag vill faktiskt inte ta några risker. Så liksom, det är någon slags trygghetskapitalister vi pratar om här. De ska gå in, investera, lägga in pengar och så här, men om någonting ändras så att det inte liksom deras investering föll väl ut, då ska de kunna stämma staterna. Och vem ska pytsa upp med pengarna? Skattebetalarna. Så vi ska stå som ansvariga för risktagande som företagen inte vill göra längre. Utan ändras reglerna så företag har i alla tider gått in, investerat, man kalkylerar vad det skulle innebära och så vidare om någon avskaffar, liksom ändrar en regel som ens vinstgivande verksamhet bygger på och så vidare. Och vi ska ta några exempel här sen. Men man kan inte ta bort risken för företag. Ska vi som skattebetalare stå som liksom på andra ändan och garantera att ett storföretag aldrig går med förlust? Därför att en demokratisk församling, Sveriges riksdag eller någon annan, ändrar en regel som gör att deras vinster minskar. I Vänsterpartiet är det tydliga. Det är demokratin som ska bestämma. Vi kämpar för bättre miljölagstiftning. Vi kämpar för bättre arbetsrättsliga regler. Vi kämpar för arbetstidsförkortning. Vi vill ha bättre arbetsmiljöskydd. Det är klart att det kan inskränka på ett storföretags förväntade vinst. Ska de få stämma oss för det? Och så ska vi betala deras skattemedel till dem. Så kan vi inte ha det. Det blir som en våt filt på politiska beslut. Och politiska beslut som vi behöver för att gå in i framtiden. Och det är den stora kritiken. Det här kommer ju stoppa progressiv lagstiftning. Tänk om man vet att man kommer att råka på miljardbelopp i en stämningsansökan. Så kommer ju då folkförsamlingarna runt om i världen dra liksom öronen åt sig innan man vågar gå vidare med ett viktigt förslag för att skydda miljön eller förbättra arbetsmiljön eller sänka arbetstiden eller någonting annat som vi vill. Så för mig och för oss i Vänsterpartiet så ska jag säga att det här är en av de huvudpunkter där vi måste mota tillbaks TTIP. Det handlar om den här investeringsskyddsmekanismen. Och det här är zombie ISDS. Jag tog den bilden naturligtvis från Corporate Europe Observatory, heter de, som ni kan gå in och läsa på. Jag har de länkarna senare här. Det vill säga att
kritiken blev så massiv så att till slut var de tvungna att säga att men det kanske inte var perfekt, det är okej, vi har sagt att det var perfekt i 2-3 år nu, va? Men det kanske inte var det. Så drog de tillbaka och så gav de upp det här andra ICS istället, Investment Court System. Vissa förbättringar, men den grundläggande principen, storföretag stämmer stater för demokratiska beslut som minskar deras vinster, den kvarstår. Så därför kallas det för zombie ISDS. Det spelar ingen roll om man gör en återuppstå liksom, i en annan form. Som menar de här. Men gäller det bara stora företag? Nej, det gör det inte. Men det är en så pass dyr business att stämma en stat. Att det är stora liksom, advokatfirmor som sysslar med de här specialiserade i sådana mål. För det finns ju då, för det är ett annat argument från kommissionen och andra som föreslår, ja men det finns ju jättemånga bilaterala avtal, jättemycket, och det är så här, ja, fast för att vi har gjort någonting dåligt här nu i 10-15 år, ska vi inte fortsätta med det. Och vi ska ju inte ge det verktyget till de som använder det allra mest, amerikanska bolagen. För de har också en annan kultur vad det gäller en sån här, alltså de jobbar ju på ett annat sätt med juridiken, om man nu ska uttrycka det enkelt i USA, som gör att de är först på banan här. Jag tror inte det kommer ge några som helst fördelar till europeiska företag om man nog hade sådana liksom, och små företag kommer inte ha den kapaciteten att gå till. Precis som små stater kommer vara de som drar ännu mer öronen åt sig. För att man har helt enkelt mindre möjlighet att liksom putsa upp och upp sig mot de här stora. Får jag fråga om en speciell sak? De här storföretagen har ju mer, alltså deras årsomsättning är större än BNP för många länder. Ja. Liksom, så att det, Det står ju om att stoppa vissa produkter och tjänster. Vi har ju som bekant förbudet mot att köpa sexuella tjänster. Ja. Alltså jag har ju länge varit rädd för att EU skulle betrakta det som ett handelshinder. Men vad kan hända här? Ja, nej, nej, det tror jag inte. Inte bara en sexköpslag kan de inte ge sig på via det här. Det ska jag inte säga. Men tjänster, det kan väl vara att man säljer underhåll kring maskiner och sånt, liksom att man ska, att det ska ingå. Det stora avtalet i TISA är ju det stora tjänsteavtalet som ska omfatta allt. Men om man frågar vad skulle det kunna vara? Tjänster är ju mycket inom finansmarknaden. Det är ju tjänst du säljer när du liksom, jag hjälper dig att skattefiffla och så hjälper du när du vet liksom du. Men är det liksom uttalat från förespråkarna att man vill avpolitisera handelspolitiken och säger, som i Grekland, att vi sätter till experter, politiken ska inte in och, eller är det vi som... Det blir ju en avpolitisering i bemärkelsen och jag kommer till det också, för det finns ytterligare det blir som ett dubbellås här mot demokratiska beslut, men att man har det här det blir ju en slags ni politiker, ni har debatterat det här i åratal och så kommer ni fram till att ni ska liksom att ni ska förbjuda de här substanserna och så liksom. Men sorry, nu flyttar vi över det här kring men är man öppen med det liksom? Nej, det är man inte. Så ser ju inte de det. Nej. Ja, jo, så här när det står i den här bemärkelsen så säger de så här. Ja, nej, men en stat ska ju inte få använda liksom det här på ett politiskt sätt mot ett storföretag, till exempel, så att man vill slänga ut Chevron eller att man vill slänga ut ett stort fossilt företag för att det är amerikanskt, eller alltså att det blir utan det här ska vara utan strictly business. Så skulle man väl säga att man ska liksom att en stat eller ett land inte ska kunna säga att men nu bråkar jag med dig, det andra landet, och då förbjuder jag ditt företag. Så kanske de... Jag är helt håller inte så långt det resonemanget, inte jag. Okej, bara för att ge ett exempel. Det är här under ett annat avtal, naturligtvis ett energiavtal som man har. Så stämde Vattenfall Tyskland för skarpa miljöregler kring vattenrening vid brunkol. Vattenfall stämmer Tyskland för att man vill fasa ut kärnkraften. Jag tror att den är... Ja, just det, ungefär så mycket tror jag det är. Ja. Ni hör ju själva liksom, ska inte tyskarna själva få bestämma? Det är en dålig affär för Vattenfall, det förstår jag också. Därför att man har investerat i tysk kärnkraft. Men ska inte tyskarna själva få bestämma via sin Bundestag
om de ska ha kärnkraft eller inte. Det är klart att de ska. Vi kan ju tycka vad vi vill om det för Vattenfall, dålig affär. Men vi kan ju inte säga att vi, eller att Vattenfall ska få liksom, äventyra deras omställning helt enkelt från kärnkraft till annan energi för att man går med mindre vinst än vad man hade beräknat. Tyskland ska garantera deras vinst helt enkelt. Så för mig så är det ett jättetydligt. Sen är det sådana här andra. Uruguay som har infört nya folkhälsolagar som jag tror de ville, man fick inte märka paketen på ett visst sätt och sådär. Och de förminskade vad man skulle få röka och sånt. Då såg ju Philip Morris, då får vi mindre vinster och vi har investerat i fabriker och grejer. Så att, och i vår marknadskedja. Så att då stämde de Uruguay. Och det är helt tokigt liksom. Hur har det gått? Jag vet inte hur den har gått faktiskt. 2010, det kanske inte har den är. Borde ta reda på det. Australien har ju också blivit stämda. Jag vet inte om det var Philip Morris eller om det var några andra. Också ett tobaksbolag. Men den här typen av, så det används redan idag. Ja, så där ser det ut ungefär. 500 fall, 58% av fallen vinner företagen helt eller delvis. Man kanske gör upp för några miljarder då. En tredjedel är kopplat till fossila bränslen. Och när man ser det så det kanske inte så konstigt att se att det är miljörörelsen som är väldigt aktiv. Om man ser kritiken mot det kommer väldigt stor utsträckning från miljörörelsen. Och miljörörelsen är väl också några som tillsammans med oss från vänsterkanten tror på politikens möjlighet och måste tro på politikens möjlighet och vill att politiken ska ha möjlighet att reglera. Att stifta bättre och bättre lagar för att vi ska klara av klimatutmaningar och andra saker. Så därför så har de också kommit ut som en av de största kritikerna, inte bara mot dåliga regler på miljöområdet, utan också mot de odemokratiska principer som man vill ha introducerade, eller som undergräver. Kommer vi till nästa, som man pratar mindre om. Man har pratat mer om de här, att storföretag kan stämma stater i specialdomstolar. Vad man har pratat lite mindre om är de här regelsamverkan, eller regleringssamverkan. Vi försöker lyfta det mer och mer, därför att detta är en annan typ av kontroll av vilka regler som ska gälla. Det handlar inte om tullar, det handlar om vilka regler som ska gälla och då vill man kontrollera hur de utformas. Regleringssamverkan, det är man skapar sådana här råd där får storföretagen ingå tillsammans med förhandlingspartners från de olika förvaltningarna, både i USA och EU som är ansvariga för handel. Och då ska man granska nya lagförslag. Inte utifrån hur bra de skulle kunna vara för klimatarbetet eller folkhälsan eller livsmedelskvaliteten eller för att skapa mer jämlika samhällen som vi egentligen skulle vilja då. Man skulle kunna granska alla lagförslag utifrån det. Barnperspektivet. Nej, de ska granskas. Nya lagförslag ska granskas utifrån vilken påverkan, negativ eller inte, de kan ha på handeln. Och för mig är det liksom och där runt bordet ska storföretag få en privilegierad roll. Liksom. Och detta innan lagförslag ens hamnar på det på beredningsstadiet, så innan de hamnar på lagstiftarnas bord. Och för mig så blir det helt, alltså, dels så är det fullständigt undergrävda demokratiska processer och vad vi kan komma fram till, för då kommer lagstiftningen blockeras på ett stadium som är oacceptabelt att innan det ens får någon slags öppen debatt. Men att man ska göra konsekvensanalyser utifrån bara utifrån av alla nya lagförslag utifrån vilken inverkan de har på handeln. Och då med utgångspunkten att all handel är ju bra. Då är det liksom som att man fastslår och liksom låser fast att vi ska alla tänka på vad som är bra för storföretagen och handelsutbytet. Det är bra för alla och för hela samhället. Det behöver man ju inte vara vänsterpartist för att tänka att det är. Så är det ju inte alltid. Så är det ju definitivt inte alltid.
Så det är liksom en ideologisk också fastlåsning i en ram eller en paradigm som är det man först och främst ska titta på är huruvida det påverkar handelsutbytet negativt när man har en ny lag. Jag tycker att det är helt felaktig utgångspunkt. Det kan vara en av många andra konsekvensanalyser man ska göra. Vi kanske ska börja med planeten, vi kanske ska börja med liksom jämlikhetsfrågor. Man ska ta andra hänsyn än handelsutbytet. Så det är